Ja, jag jobbar alltså med vattenkraft och miljö. Så det blir ganska mycket fisk, laxar, öringar, ålar å ena sidan. Och andra sidan då väldigt mycket teknik. Turbiner, som i det här fallet en Kaplan-turbin i Ätran. Och mannen som står där och tittar upp och beundrar den här sprillans nya turbinen är Martin Falklind. Känd från TV, som man brukar säga. Trilogin Fiskarnas rike. Har ni missat den så rekommenderar den. Den ligger på SVT Play fortfarande. Så han var och hälsade på oss och dokumenterade både vår forskning och vår undervisning. För vi åker dit varje år med vår masterkurs. Så de ska få lite fiskslem på händerna. Så jag är verksam inom forskargruppen Naturresursrinnande vatten. Och vi jobbar med tillämpad ekologisk forskning. Så vi jobbar med samhällsrelevanta problem kopplade till biologi eller ekologi då. Och framförallt så försöker vi hitta lösningar till de problemen. Så vi har viss bredd, men som namnet på forskargruppen skvallrar om, så har vi ett vattenfokus. Så ni kommer snart få lyssna på min gode vän och kollega Martin, som ska berätta om musslor. Men i mitt fall då så handlar det om vattenkraftverk och hur vi kan göra dem mer miljövänliga. Och mitt forskningsområde kokar i princip ner till kärlekskranka fiskar. Så fiskar som är beroende av att kunna röra sig mellan havet och sötvatten för att fullfölja sina livscykler. För att kunna fortplanta sig, tillväxa, överleva. Problemet är ju bara att våra vattendrag idag ser ut någonting sånt här. Så det här är de vandringshinder, dammar, vattenkraftverk som finns i svenska vattendrag. Så fiskarna har väldigt svårt att röra sig fritt mellan hav och sötvatten. Och det här är ju bara ett av många problem som påverkat våra sötvattens levande arter negativt. Så de, som ni ser, are in trouble. Så som jag sa inledningsvis så jobbar vi mycket med ål, lax och öring. Och det gör vi för att de tillhör de mest extrema långvandrande fiskarterna. Så de vandrar flera gånger under sin livscykel mellan hav och sötvatten. Och de är beroende av att kunna göra det. Men vi betraktar dem även som paraplyarter. Så om vi lyckas restaurera våra vattendrag så de är tillräckligt bra för till exempel ål och lax, så får vi med alla andra arter på köpet och alla andra processer och hela ekosystemen. Så en av mina nischer då, det är att jag jobbar med fiskpassagelösningar, eller laxtrappor som man brukar kalla dem också. Så jag tittar på var behövs de, när behövs de, hur ska vi utforma dem och framförallt när de väl är på plats, fungerar de eller inte? Och fungerar de inte, vad ska vi då göra för att optimera funktionen? Och det här kan ju låta lite märkligt. Jag brukar få frågan om jag verkligen får betalt för att jobba med det här. Men det får jag, än så länge i alla fall. Och den här frågan är hetare än någonsin, för regeringen har beslutat att vi ska miljöompröva alla drygt 2000 vattenkraftverk vi har. Och det kommer att ta ungefär 20 år, minst. Och det är väl ungefär vad jag har kvar till pension. Så att det är väl min reflektion då, att jag har tur att få jobba med någonting som jag tycker är fantastiskt intressant. Och den här tajmingen också är ju svårslagen. Det var det. Tack.